Ja, men välkommen tillbaka till Mora i Sweden Garage. Håkan här. Och Devin. Ja, och idag är det ju, eftersom du är här så är det ju Mopar måndag som gäller igen. Det var ett tag sedan sist. Ja. Det har hänt lite grann i alla fall, så att vi ska väl visa vad vi har gjort eller vad du har gjort. Mm. Och sen ska vi kolla lite vad vi ska göra kanske. Ja. Så att, vi kör väl igång. Mm. Ja, det har ju hänt lite grann sen vi filmade sist, så att säga. Ja. Men det har ju lite grann att göra, att det har dröjt ett tag, det har ju att göra med att du har ju flyttat hemifrån. Mm, precis. Jag har flyttat till Sandviken nu, jobbar på Sandvik, på Coromant. Precis. Så. Och du jobbar inte bara på vilken verkstad som helst där på Coromant? Nej, det är ju showroom just nu. Mm. Fina maskiner, stora kunder. Precis. Och det är spännande. Fräsch verkstad också. Ja, väldigt fräsch verkstad. Ja, det är liksom, jag trodde att jag hade ett häftigt jobb som fick bygga bilar hela dagarna, men ja. Jag tror du har slagit mig på fingrarna. Nej, men det är fantastiskt liksom vilket ställe. Jag var ju dit och då visade du mig en häftig gitarr till exempel. Vad var det för någonting? Ja, The Indestructible Guitar. Ja, precis. En gitarrprojekt från Sandvik, en gitarr som inte går att ha sönder. Ja. Idén var att de skulle testa hur... Ja, de gjorde ju projektet tillsammans med Yngve Malmsten. Ja. Och de gav ju gitarren till honom och sa att han skulle försöka sönder den. Det var det som var hela idén, en gitarr han inte kan paja. Han har slagit sönder några gitarrer i sina dagar. En och annan, men han kunde inte ha sönder den, så den hänger men i våran logg. Hur är den tillverkad då? Den är ju tillverkad på flera olika sätt, så den är både fräst och lite svarvad för halsen och sådär. Men sen själva kroppen är 3D-printad i metall. I titan? Va? I titan till och med, ja. Oh, ja. Och det där har du börjat jobba med nu, och 3D-printa saker och grejer. Ja, inte mycket 3D-printing, men mest fräsning. CNC, svarvning och fräsning. Ja, precis. Och på tal om det så har du ju börjat gjort lite grejer till bilen. Det ska vi visa till snart. Men vad var det vi gjorde sist på bilen nu då? Vi hängde ju på skärmar och huv och testade passformen. Det passar ju superbra allting. Har vi justerat in dörrarna allting? Ja, precis. Ja. Och det var faktiskt över förväntan faktiskt. Det är lite på den där skärmen som mot huven där som ska kanske justeras lite, men annars så passar allting jättebra tycker jag. Ja, absolut. Så att det börjar ju dra ihop sig, så att du får bestämma dig snart vilka märken och sådär som ska vara kvar. Och lister. Ja. För det är inte allt som ska vara kvar heller, va? Har du tänkt? Nej, den här kom ju med väldigt mycket lister från början. Och bland annat en så här jätteful list rakt över taket så. Ja, just det. Mycket skumma lister som jag inte vill ha kvar. Precis. Ja, det får vi fundera på. Du har ju börjat svetsa igen några hål ovanför dörrarna och sådär redan. Mm. Men ja, vi diskuterar lite grann om de här bokstäverna på huven. Ja. Det får vi fundera på. Man skulle ju kunna lägga igen dem och sen texta snyggt Dodge eller något sånt där. Ja, kan ju du rita på datorn? Ja. Kanske. Ja, det kan man kika på. Kan 3D-printa och gjuta ett i aluminium? Ja, det kan man göra. Det kan man göra. Ja, nej, men du har jobbat vidare i motorrummet lite grann också. Det kanske vi ska ta och titta lite närmare på. Mm. Ja, det har hänt lite mer här. Sist gjorde vi de här schyssta inneskärmarna. Mm. Det vart ju bra. Ja. Och sen har jag hållit på med headers. För det är ju lite trångt på en sån här bil. Ja. På den här sidan vart det riktigt trångt med runt rattstången där. Och vi vill ju inte göra delade headers, det ska vara en header som man kan ta bort i ett stycke så man slipper ha en pipa som man får plocka loss sen och sånt där. Så att, ja, det är lite trixigt här, men det ska gå. En kollektor ner där så blir det schysst. Och så får väl du lyfta på täcket och visa vad du har börjat gjort för någonting då. Jag vill börja med ventilkåporna. Precis. Men det gick inte... Det skedde en liten olycka, ja. Du kan ta bort den där och visa vad var det som hände. Ja, det är lite stort påfyllningslock. Men... Precis. Ja, det var lite programmeringsfel. Den skulle lämna 4 mm gods här, men den lämnar 4 mm åt fel håll. Ja. Så det blev ett stort hål, tyvärr. Men det blir snyggt i alla fall. Ja, så är det. Som tur är så märkte jag ju felet på den första, så den andra... Nummer inte... två här. Ja. Och den är homogen än så länge. Ja, så den ska köras ur utan att den köra hål alltså. Utan att köra hål den här gången. Så det där är då... Det här är för påfyllningen. Ja, just det. Oljepåfyllning. Slå. Den är inte riktigt färdig än, men det ska bli en Mopar-logga. Ja, just det. Den ska ju fräsas till, så att det är loggan man skruvar på.
Ja, det blir en Mopar-logga i locket liksom. Ja, och det ska vara platt emot så det inte ska märkas. Ja, just det. Det blir schysst. Mm. Det är sådär man gör när man har riktiga grejer på jobbet. Fast inte såna stora titthål. Nej, helst inte. Så att, ja. Gör om, gör rätt, men det blir fränt. Ja. Det blir riktigt coolt. Och sen får vi köra av de här då. För det, hur bra finish kommer det bli då när du är klar så att säga? Ska vi... Ja, det beror lite på hur man kör. Man kan absolut få en mycket finare yta än det här. Mm. Det här var ju lite mer av en grov yta bara. Hade inte helt perfekta verktyg för att köra i det här. Men nej, det går ju att borsta eller blästra det där. Ja, men skulle man inte kunna... När de är färdiga skulle man inte kunna typ glasblästra dem och sen polera bara texten. Ja, för jag vill ju inte ha att de ska vara helt blanka sådär, spegelblanka. Nej, det blir lite 80-tal höll jag på att säga. Nej, men... Det, ja. Glasblästra och sen matt klarlack så att de håller olja och sånt där borta och sen polera av loggor och text liksom. Det blir fränt. Ja. Och sen vet jag inte, ska man... Ja, det är coolt att texten är så där stor. Den ser ju liksom ut som den sitter uppe på liksom. Ja, jag ville att texten skulle sticka ut och verkligen märkas. Ja. Daredevil Dart ska det väl stå Dart här. Dart ska det stå där. Ja, precis. Är Dart är borta här. Jag har kvar bokstäverna faktiskt, för de ramlade ju loss. Så jag har dem. De försvann. Ja. Ja, men shit happens. Men det är alltså, de väger inte mycket heller. Det här blir ju riktigt schysst. Ja. Och tjock och bra fläns, så att det blir tätt och bra. Så att ja, så kan det gå. Och så blir det LA Chrysler på de andra här då. Ja. 318. Och så loggan. Vad sa du, ska den ner alltså så att den kommer ligga längs med alltså? Ja, precis. Det är massa gods här som jag inte fräste. Ja. Anledningen jag inte fräste den riktigt än var för att jag har ingen packning här än. Ja, just det. Jag vill ju få till packningen så att den sitter helt rakt. Ja, just det. Och då kan du räkna ut så att Mopar-loggan blir rak så att precis. Du skruvar i själva bokstaven. Ja, precis. Man tar tag i loggan och snurrar. Ah, smart. Det blir coolt. Mm. Och det här har du väl ritningar och grejer på i datorn då? Så att... Ja, allting är CAD-at. Mm. Jag har 3D-ritningar på alltihop. Coolt. Ja, det blir fränt. Spännande. Sen har du satt ditt ny kylare. Ja, precis. Och där har du börjat gjort ett litet cover till, eller hur? Var det inte så? Men vi tar väl och monterar de grejerna för att se då, så får vi se hur det ser ut. Den innerskärmen som är lite utsågad för... Inröret där. Så någonting. Där. Ja, lite högre. Där. Så. Fem och försänkta skruvar. Så. Och sen hade vi en kylar cover här. Plocka av locket bara så. Ja just det. På. Man var tvungen att ta av kyla locket. Ja. Så, och så på med kylarlocket igen. Snyggt! Ja, men det kommer bli prydligt det där. Det är homogent och snyggt motorrum. Mm. Sen är det frågan om då, hur mycket ska vi spara där på torpeden då? Ja, det var ju det vi stod och snackade om förut. Det är lätt gjort att det blir så där. Mm. Det blir bromsservo och grejer där i alla fall. Huvudbromscylinder, det lär vi ha. Det är ju den som är det stora problemet just nu, vart den ska vara. Vad är det där för någonting liksom? Är det någon som vet? Vad är det här? Plastpluttar som ska sitta där. Och sen är det ju värmepaket och värmefläkten. Elkontakt. Ja, det får vi se. Det visar sig. Och sen lär du väl göra någon snygg luftburk också då? Ja, det måste man ju ha. Fräsa i aluminium igen. Ja, ännu mer. Här bak har det hänt lite grann också, tror jag. Ja, precis. Har ju monterat fyrlänk och pannadsdag. Mm. Bakaxeln. Precis, 8 3/4 bakaxel. Ja. Där har du coilovers. Ja.
Precis. Och de sitter i en balk där då liksom. Ja. Precis. Ja. Två fästen för att man ska kunna justera lite och tre hål där nere så skulle det nog kunna bli bra. Och lågt och fint. Ja. Och så blir det klätt. Ja just det, vi gjorde plåtar som ska ligga emot den här balken så det kommer bli inklätt alltihop, eller hur? Ja. Och sen har du monterat nya hjulhus. Aha. Ja. Det är schysst. Det finns bara ett problem med den här coilover-monteringen vi har gjort. Ja. Det är att original bensintank sitter här framme. Så nu är det ju frågan om då, vad gör vi? Ja, det är ett litet problem. Jag ser två alternativ. Antingen så sågar vi ur reservhjulsbaljan så bygger vi en platt stor tank som ligger under golvet här. Och så påfyllning bak i här på något vis. Då lär den sågas ur. Eller så gör vi en tank som står typ här uppe någonstans. Då ska den där triangelgrejen, förstärkning av karossen, ska ju dit också. Men då får vi anpassa efter den då. Ja. Och i sådana fall får du ju bensinpåfyllningen uppe här någonstans. Eller ja, vilken sida nu den blir då. Det är väl de lämpligaste alternativen. Nackdelen under golvet, då har du ingen reservhjul med det. Nej. Så är det ju. Så att, vad tror du? Ja, jag tror att det blir nog bäst att köra en bakom väggen där. Men jag tror att det är bäst att sätta upp väggen först. Ja. Se verkligen hur mycket plats man har. Ja, men precis. Vi kan göra typ som en pappmall eller någonting då, se ja. Profilen. Så kan man ju bara göra en tank där med skvalplåtar och grejer. Så att, och då får du ju, och då kan man ju sätta en vägg här sen för inredningens skull. Och då kan du fortfarande ha ett litet space saver reservhjul med det. Ja, här bak har du ju fått i ordning, fått höjt kardantunneln lite grann också. Ja. Det blir så när det blir lågt. Ja. Ja, men frågan är om jag ska ta och bygga igen det här sista hålet då. Mm. Och sen kan du svetta klart hjulhusen där. Ja, precis. Jag har ju några ställen kvar. Ja, men precis. Och sen, det där behöver ju inte helsvetsas utan vi kör lite svetsar och sen kör vi karosserikitt runt det där. Och sen ska ju, som sagt, när jag har gjort klart den här, då kan vi sätta dit det här staget. Eller liksom väggen bakom baksätet så att säga. Mm. Och sen plåtarna runt, vad heter det, coiloversna och sådär. Så att börjar det på att bli kaross klart snart. Ja, så där då. Jag har gjort klart den där bakdelen på kardantunneln. Nu ska vi ha den där förstärkningen här då. Har du den där ute? Ja. Skicka in den. Och vi ser då. Det är bra. De har ju bara brutalt kapat ur den där. Jaha. Ja. Får slipa renan här uppe så vi kan svetsa tillbaka den och sen, vad tror du sen? Ja, den ska väl hela vägen bak dit. Ja just det, det ska ända bak dit, ja precis. Så, kapa den lite. Kapa av de här benen. Ja precis, och vinkla om de där benen, ja precis, så att de går lite mer så någonting. Jag tror vi börjar med att sätta dit den där, upp till där va? Ja. Den här. Jaha. Så var de här stagen då. Ja, de ska vara där någonstans va? Ja. Ska vi slipa av kanten där så slipa bort lite färg och sen frågan är om vi ska bara sätta fast dem. De sitter ju.
kanske bara ska kapa rent rakt där så vi kan sätta fast dem där. Då har vi en där som ett litet mått på att de ska sitta där någonstans. Jag gör så, jag går och kapar den där snett. Ja. Så kan du slipa rent lite här med luft. Jag tar hit luftgrejen, kan du slipa rent kanten. Ska vi svetsa dit de här stagen så där någonting då. Ja. Ja. Det där blir väl bra. Ja. Slå på någon loppa där och så. Så där. Sen ska vi nog ta och göra några plåtar ner så här också. Mm. Då kan du slipa rent här igen och så klipper jag till en plåt som är så där då. Säg att den ska vara 110 och sen en knäck på 25 där ungefär. Så ska den vara 150 bred. Mm. I fix. Så där har jag gjort ordningen plåt där. Klart. Mm. Får provmontera baksätet sen. Spännande. Ja, det blir spännande. Ja, det var väl en bra dagsverk. Ja, det tycker jag. Ja. Nu är det inte så mycket karossjobb kvar. Nej. Är det något mer du ska göra? Bensintank. Bensintanken, ja. Avgassystem kanske vi ska göra innan vi lackar också. Det kan ju vara bra. Mm. Annars är det inte mycket kvar. Nej, det tar sig som ordbrännen. Och så ska vi pass finjustera dina plåtar i motorrummet, det där kyla grejen och lite såna små saker. Men ja, det avgassystemet blir spännande med tanke på att den blir lite halvlåg. Så det är frågan om vi ska göra något special där för att få upp det lite grann. För det sitter ju balkar på den ledden under bilen och så ska man hänga avgassystemet under de balkarna. Då kommer det hänga ganska lågt. Ja, det blir spännande. Ja, då kan man göra uttag i de balkarna och sätta i liksom starka öglor som man drar avgassystemet i som liksom bär upp balkarna i alla fall. Och så drar man avgassystemet genom de öglorna. Liksom. Jaha. Kan man göra. Men ja, det blir lite gjort på den här ibland i alla fall. Även om du bara är hemma på helgerna. Ja. Nu fick ni se lite CNC-körning och grejer. Det blir ju fräscha grejer. Är det något mer du tänker göra sen man säger på jobbet och sådär? Vi får se. Ja. Just nu är det att göra klart ventilkåporna, men ja det är inte omöjligt att göra det. Några grejer till inredning pratar du om, va? Växelspaksknopp? Växelspaksknopp, det får vi se om man gör på jobbet eller inte. Men där var jag bara väldigt sugen på, jag hade sett på Instagram och sånt där med en bränd träbit i epoxy. Ja, just det. Man gjuter det i epoxy. Det ser ganska coolt ut faktiskt. Ja, det vore fränt. Ja, vi får se vad som händer framöver, men ja. Vi får hoppas inte dröja lika länge till nästa avsnitt om Opar måndag, eller Daredevil Dart kanske vi får döpa dem till. Men så länge så vet ni vad som gäller. Gilla, prenumerera och kommentera och allt det där så ses vi i nästa avsnitt av Opar måndag. Ja. Ja, vi säger så. Tack för att ni tittade. Hej!